Av Veckan hittills har bjudit på en hel del sol på flera håll, inte minst här i Norrköping. Och kanske är det då bara inte just jag som slagits av tanken att det är en vår som närmar sig. Vårtecknen de har långsamt börjat smyga sig på. I synnerhet i söder har plusgraderna börjat ta allt mer plats. Och i Götaland har det skymtats både snödroppar och krokusar. För egen del handlar det om fågelkvitter och även de första joggingturerna i shorts som ger en antydan på att vi går mot en varmare säsong. Och Just det årstiderna det är för många en subjektiv bedömning när man anser att det ankommit. Men för vår del så är det temperaturen vi är intresserade av. Och detta för att enklast kunna jämföra ett år med ett annat. Ska kolla lite närmare på just årstider och den meteorologiska våren och är med att kolla läget just nu därför att den meteorologiska vintern den ligger utbredd i stort sett hela landet. Men vi har ett par punkter här längst i söder där det ännu är meteorologisk höst. Det är alltså områden där dygnsmedeltemperaturen inte varit under 0 grader fem dygn i följd under säsongen. Och för att vi ska få den meteorologiska våren så har vi två kriterier som ska uppfyllas. Dels ska dygnsmedeltemperaturen vara över 0 grader sju dygn i följd. Detta skiljer sig alltså från de andra årstiderna där temperaturkriteriet istället ska uppfyllas under fem dygn. Och Detta det hänger samman med att vi just under vintern kan ha väldigt kraftiga temperatursvängningar. Och detta då för att den meteorologiska våren inte ska anlända och sedan följas av att en längre period med mer vinterlikt väder. Och detta för oss då till det andra kriteriet, att det är tidigast den 15 februari som vi säger att den meteorologiska våren kan anlända. Detta är tiden på året då temperaturen i snitt är som allra lägst i den sydligaste delen av landet. Det kan alltså vara som så att vi går från meteorologisk höst till meteorologisk vår. Och detta sker då tidigast den 15 februari men vi kan först konstatera det, konstatera det den 22 februari. Och detta hänger samman med att det här kriteriet ska uppfyllas att vi ska ha en dygnsmedeltemperatur som är över 0 grader sju dygn i följd. Man säger då sedan att årstidens ankomst var den första av dessa dygnen. Men detta ger utrymme för en del lustigheter här i skiftet i februari. Det kan alltså vara som så att eh, dygnsmedeltemperaturen är över 0 grader dessa dygnen och man säger då att våren ankom den 15 februari. Men om det istället är så att dygnsmedeltemperaturen är under 0 grader och det är fem dygn i följd så är det istället vintern som anländer. Men skulle det vara så att dygnsmedeltemperaturen pendlar omkring 0 grader så säger man att årstiden är obestämd. Och där är den alltså ända till att ett av de här årstidskriterierna uppfylls. Vi får med andra ord nu när den andra halvan av februari nu närmar sig hålla ögonen öppna och se på den möjliga meteorologiska vårens framfart.